Jag tänkte att vi skulle ta och använda Arrayer för att lagra lite värden och på det stora hela se hur de funkar. Så vi tar väl och gör ett nytt projekt. Vi kallar det för 7.1 Enkel Enkel Array. Sådär, kopiera den där. Och gör oss tillhörande fil så vi får någonstans och skriva vår vackra kod. Using system och class. Där. Så gillar jag ha den och så kör vi en sån där. Så jag tänkte att vi skulle ta och göra en array. Om vi vill göra en array så gör vi arrayen på ett sånt sätt att vi har ett visst innehåll i den. Jag har här gjort en int-array. Jag kan göra en float-array eller vad jag nu vill ha för typ av array. I det här fallet vill jag ha en int-array. Att det är en array och att den lagrar intar, det kan jag se på att jag har de här hakarna här. Hakarna betyder att det är en array. Och före där står datatypen, alltså den typen av information som jag kan lagra i min array. På det sättet skapar jag en array. Sen ger jag min array ett namn, kallar den för numbers. Och den här ska vara en new int-array. När jag gör en int-array, eller när jag gör en array överhuvudtaget, måste jag berätta hur stor den är. Jag måste berätta hur många platser den kan lagra saker och ting på. Låt oss säga att vi definierar en variabel size som är storleken på den där arrayen. Arrayens storlek kan inte ändras. Den här storleken är en konstant. Så vi skapar väl en const int size lika med nu kan vi säga hur stor arrayen ska vara. Dra till med hela fem. Så vi har nu gjort en array och den här arrayen är fem stor, det vill säga fem grejer kan vi lagra i den här arrayen. Så länge varje grej är en integer. När vi ska fylla arrayen med information så vet vi om att en array har ett index. Indexet börjar alltid på noll och innehåller någon information. Låt oss säga att vi lagrar 56, alltså talet 56 lagrar vi på den första platsen i Arrayen. Se Arrayen som en byrålåda där du kan lägga samma sak i alla olika byrålådor och du kan lägga en sak i varje låda så att säga. I låda nummer 0 lägger vi in talet 56. I låda nummer 2, det vill säga 1. Jag vet att det här blir lite knepigt. Men så lagrar vi ett annat tal. Hela tiden så är det så att vi lagrar in någonting på ett visst index i den här arrayen. Då fyller på vår array med lite data. På plats nummer 3 lägger vi in en... Ja, vi kan ju ta ett negativt tal för att bryta av lite grann. Semikolon ska vi däremot ha på varje rad, där kan vi inte bryta av lite grann som vi känner för det. Index nummer 4. där kan vi lägga en sjua. Det här blir inte rätt men jag skriver det i alla fall. Index nummer 5. där lägger vi 55. Så, här skapade vi en array. Jag sa att rejen skulle vara size stor, 5 stor redan. Sista platsen i rejen har inte plats nummer 5. Sista platsen i rejen har plats nummer 4. Eftersom vi börjar räkna på 0 så här har vi 1, 2, 3, 4, 5 prylar. Den här grejen som ligger på nummer 5 har alltså plats nummer 6 och Plats nummer sex det finns ju inte i den här arrayen för arrayen är femstor. stor. Vi skapade ju en array som var fem stor. Så den där funkar inte. Det går helt enkelt utanför arrayen. Den får liksom inte plats skulle vi kunna säga. Eh, vi kan väl ta och skriva ut den här arrayen. Vad heter den? Numbers... Arrayen. Sådär. Vi skriver väl ut den med en loop. Och vilken loop ska vi ta? Ja, vi vet ju på förhand hur många prylar som finns i den. Och eftersom vi vet på förhand hur många prylar som finns i den så låter ju en for loop rätt sätt att gå på. for loopen tar och skriver ut det som finns i Arrayen. Den skriver ut numbers. Och på en viss position vill jag ha någonting utskrivet. Och jag vill ha någonting utskrivet var den liksom innehåller den där. Så vi skriver så där. Att först vill vi skriva ut någonting och sen så vill vi skriva ut något annat och det första vi vill skriva ut är i. Och nästa sak vi vill skriva ut är innehållet. Alltså numbers i. Sådär. På det sättet så kan vi då skapa en array, fylla arrayen med information och skriva ut det hela. Om vi kör igenom det där så får vi arrayen utskriven här. Numbers på plats nummer 0, 1, 2, 3 och 4 och här har vi det som finns i den. Om vi tar och tar bort den där kommentaren så att vi nu lägger någonting på plats nummer 5 i arrayen. Vi vet om att 5 finns inte i arrayen men vi kör ändå och testar. Det som händer är att vi kommer fram till den här punkten och får ett error-meddelande. Vi ser att hela, hela outputen blir fylld av ett stort error. Det står system index out of range exception. Det där låter ju inte bra. Så det här erroret vill vi inte ha så vi tar och kommenterar bort den här raden för att det fungerar helt enkelt det är inte att skriva någonting där. Så det här är ett sätt vi kan använda oss av för att skapa en array. Jag tänker vi tar och gör en array till och så skapar vi den här arrayen på ett litet annorlunda sätt. Vi gör en array som vi kallar för sizes. Nu tänkte jag vi skulle ta och skapa och initiera Arrayen med värden på samma gång. Då kan vi använda klammerparentesen för det där. Inom klammerparentesen så kan vi ta och skapa lite värden som vi lägger i den här. Fem, två, sju, tre, nio kan vi skapa och lägga i den här arrayen. Vi behöver här inte säga hur stor arrayen är så länge som vi vet hur stor den är. Vi kan väl ta och skriva ut den där arrayen på precis samma sätt. Lite hedlig Ctrl C Ctrl V programmering så skriver vi ut våran Sizes array. Och det vi vill skriva ut då är såklart sizes. På det där sättet. Så! Vi har gjort en ny array som vi kallar för sizes och fyllt den arrayen med information och sen skriver vi ut den en play-knapp senare och vi får ut det på skärmen att sizes arrayen innehåller de här olika värdena på de här olika platserna. Vi kan såklart ta och lagra vilka integers som helst i den här. Vi kan ha stora eller små tal så länge de får plats i en integer så att säga. Men på det sättet så kan vi då initiera en array Låt oss säga att vi vill modifiera arrayen. Låt oss säga att vi inte är nöjda med det som finns på plats säg 1 och 2 i den här arrayen. Då kan vi helt enkelt gå in och säga att sizes på plats nummer 1 är 34 exempelvis. Elementet som finns på den tredje positionen, det vill säga nummer 2, den vill vi ha till 16. Och så kan vi väl återigen ta och skriva ut den där arrayen. Sizes array efter fixning. Sådär. Då kan vi då ta och trycka på play-knappen för att skriva ut snurrar upp här lite grann. Här har vi till att börja med våran första, den här numbers arrayen som ser ut på det där sättet. Här skriver vi ett number så här har vi ju fyllt i den här arrayen eh, på det här sättet. Det är ett sätt att fylla i en array på. I nästa fall där vi kommer till sizes arrayen så har vi fyllt i sizes arrayen på det här sättet och skriver ut det där. Eh, efter vi har fyllt i det där så ångrar vi oss och eh, byter där värde på Arrayplats nummer 1 och nummer 2. Här kan vi se att Arrayplats nummer 1 och nummer 2, där det nu står 2 och minus 7, det har vi då ändrat så att det nu står 34 och 16 där istället för det som vi hade sedan tidigare. Så på det sättet så kan vi då hantera en vanlig array och en array är en byrålåda där du kan ha till exempel strumpor i alla lådor eller ja, vad du nu önskar att ha i din byrå helt enkelt. Vad vet jag liksom? Man kan ju ha allt möjligt i en byrå liksom. Eh, så länge det är samma sak som ligger i alla lådorna. Därför att en eh, Integer Array lagrar bara Integers i alla sina Array-positioner. Och en eh, float Array lagrar bara Floatar. Om vi till exempel vill eh, lagra Uh, dag. I den här arrayen så kommer det inte att fungera. Den kommer att säga cannot implicitly, cannot implicitly convert type string to int. Det vill säga att vi har sagt att det här ska lagra inta, det vill säga heltal. Så vi kan inte rakt upp och ner lagra något annat än heltal i den där. Så vi får vara nöjda med att lagra en 34 i våran array. Och på det sättet så kan vi då skapa Arrayer på några olika sätt och hantera dem lite grann också.